Brian, seger med 4-2 mot Åtvidaberg. Vad säger du om matchen? Fram och tillbaka tycker vi skapar mer, speciellt första. Men de får in en fin frispark och vi hämtar upp oss. Det är det viktigaste, 3 poäng. Du kom in mitt i halvleken och avgjorde matchen. Kan du berätta om dina mål? Mål? Ett mål, en assist. Nej, poäng. Ja. Första får jag här. Jag ser Ryan på bottre så försöker jag nå honom. Lyckas med det. Andra känner jag att jag har steget. Bättre att ha honom att springa förbi han. Få in den första och så synd att den andra inte gick in. Tänkte samma sak. Bra. In och fira med den nu. Ja, ska absolut. Tack. Som kommer så nära Tarek startar. Även Tarek Alnator, han får bollen just här. Tarek. Här bollen fastnar hos Hunger Skott. Det går precis utanför. Det slår hon till Bintz. Kan han komma till skott? Han hittar Tarek Alnator som går inåt och skjuter. Ett par meter över. Javid. Banda. Nickar. Utanför. Såklart guldkort här. Davir. Slår mot Javid. Javid på språng här. Javid. Slår inlägg och bandas så när kan styra ner. Ja, den går vibba över. Kommer den. Han säger upp och han skjuter. Han skruvar den i mål. Riktigt snygg frispark där och Dallon och Staffa. 1-0 till Åtvidaberg och så när vi bara är någon minut här från halvtidsvilan. Stevens skjuter och det är mål! Banda gör sitt tredje mål för säsongen. Så lite märkligt där skulle vi. Han måste åka sådana, han tappar den och det går i mål! Anton Delvier. I matchminut 63 så tar Rundström en led. Fult spel där. Gustafsson kommer till inlägg också. Hamnos Altsson som skjuter. Ja, strax kanske en skolning av 30 cm utanför stolpen. Tar ner en kompottasåt på Roma. Den spelar till Bukojevic. Bukojevic försöker hitta bort till Bintz från Håkansson. Åh, han får den över! Bintz lurar Håkansson och får den precis över honom. Genialisk passning där av Dian Bukojevic. Kalunda. Karlsson. Nej, den bollen hamnar hos Dian mot Koroma. Dian Bukojevic mot Koroma. Dian slår den snabbt och skjuter i mål! Riktigt snygg aktion där Dian Bukojevic mot Koroma. Han går förbi och riktigt kraftar sig som åker som hon inte kunde. Karlfjärd mot Dian. Dian som åker ner bollen från bröstet. Bort så Koroma. Dian kommer till skott. Han skjuter i! Fägerhag. Abukar som bollen där. Bra av Abukar. Han har inte gett upp i alla fall. Mustafa kommer fram och han skjuter i mål. Ja, det har man kanske förtjänat de här två målen ändå.